Christian Kronsell heter jag. Kan väl ta lite kort om mig. Jag har väl en 10 år bakgrund inom projektledning. Har jobbat i Coop nästan hela mitt liv. Och satt i publiken här för 16 månader sedan ungefär och lyssnade. Och nu står jag på scen. Ja, Alex Wahlberg heter jag då. Jag har jobbat 2 år på Coop. Och jag representerar IT kan man säga. Och Christian representerar verksamheten, och det är det som är så bra med den här resan vi har gjort, tycker jag, att IT och verksamhet måste hänga ihop här. Ja, vi kör. Vi ska berätta om vår RPA-resa som sagt, och vi kommer berätta lite år för år vad vi har gjort, hur vi började och vad vi har för vision och mål för 2020. Vi kommer berätta om lite lärdomar och insikter, lessons learned. Lite processexempel har vi från lite olika delar i verksamheten också. Och vad vi har för mål och visioner och varför vi gör RPA på Coop egentligen. Så det är väl lite det vi kommer att prata om. Först om Coop. Är det någon som känner till Coop? Är det någon som handlar på Coop? Det är lite dyrt, eller hur? Uppfattas som dyrt i varje fall. Men ja... Ja, vi kan säga att vi är ett miljarder omsättningsföretag. Vi är väl klart tvåa nu på svensk dagligvarumarknad. Sen upphandlingen av Netto så har vi 817 butiker. Vi har ett ganska starka på EVM. Vi är stolta över Änglamark, och vi har ju en grön profil med en 10% i ekologisk försäljning. 22 000 anställda, främst i butiksledet då. Vi jobbar ju på Coop Sverige AB då, och vi är cirka 2 000 anställda kan man säga. Ja, jag ska säga det att som Alex var inne på, verksamheten och IT, och det är också så att vi representerar 2 stycken affärsområden på Coop. Jag sitter inom den organisation som vi kallar för inköp, och Alexander representerar den organisation som kallas för logistik då. Och våran RPA-resa har fokuserats till de här 2 affärsområdena. Mer om det, hur vi tänker om det i framtiden. Men, och den här bilden egentligen är mer en schematisk bild för att ge en liten, en introduktion till hur vår resa har sett ut. Vi kommer ta de här i detalj var för sig. Men i korthet kan vi säga att vi började med en POC som var lyckosam, precis som Kenneth var inne på. Det var många som gillar att göra POCar. Vi ville förankra det här med ett business case, och hamnade då i en mer djupgående förstudie. Där vi också tittade på partners, vilka ska vi samarbeta med. Och 2019, förra året, då, var ju vårat år tillsammans med Digital Workforce, då vi gjorde resan tillsammans med dem. Och 2020 är ju nu då, och nu blickar vi framåt, och egentligen hur tar vi det här från det som var ett projekt till att bli en linjeverksamhet. Ja. Vi startar väl med 2017 då? Ja, vi startar med 2017. Jag ska säga också om det här att alltså Coop är väl som alla företag i sig. Vi är ett stort företag, vi har många olika system, vi har mainframe-system, vi har SAP-system, vi har egenutvecklade system, och vi gör ganska mycket manuellt, vi älskar Excel, det är mycket repetitiv, vi har flera uppgifter som går ut på att flytta data från ett system till ett annat system. Så att hålla på med RPA var ju egentligen inte någon överraskning, och det fanns ju, vi har ju förstås en digitaliseringsstrategi också, men 2017 så var väl kanske mer egentligen att vi fick ett erbjudande. Vi hade faktiskt en partner som sa att det här borde ni prova. Vi gör en POC hos er, och så får ni se. Och sagt och gjort så inom inköpsorganisationen då, så provade vi på, för att det finns ju lite, ska man säga, tvivlare ändå. Och man tänker så, men hur ska det här funka? Kommer det verkligen vara någonting som vi har nytta av? Så att vad vi gjorde var att vi tog in en robot. Vi testade att infrastrukturen funkar, att vi kunde koppla upp mot våra system. Vi körde
en process dels inom vår business controlling där vi jobbade mycket med prisuppföljning och sen så jobbade vi med ta fram för butikslojalitetsprogrammet också då för att hitta saker. Och det som var roligt med det här var att vi hade en begränsad tid, så vi körde väl pocken i 3 månader. Så vi initierade anställda det här och så plockade bort arbetsuppgifter för dem och sen så stängde vi av roboten och sa att nu är vi färdiga. Och det är väl en ganska bra sätt att sälja in den. Vad säger man? Den första är alltid gratis liksom. Absolut. Så att vi skapade ett sug inom de här delarna då. Det är väl egentligen det om pocken. Det skapade en förutsättning och en acceptans om vilja att gå vidare kan vi säga 2017. Och 2018 då, om jag ska dra det lite. Som det står, vi gjorde en förstudie då. Det här som hände 2017, som när vi stängde av den roboten, var det ju verkligen så här, men när får vi det här? Det var ett sug i inköpsorganisationen och det spred sig även till andra affärsområden på Coop. Så egentligen när jag började på Coop så fick jag det här i knät av min chef som sa att ta tag i det här. Vi tittar på en partner för att göra ett business case och få en projektstart för det här inom kanske logistik och inköp, eventuellt något till affärsområde då. Så vad vi gjorde, vi gick ut, lyssnade. Det finns någon som är bra på att göra en sån här typ förstudie då och vi hittade en partner för att göra det. Väldigt snabb grej vi gjorde våren 2018 i form av först discovery workshops. Vi tog egentligen organisationskartan på intranätet inom de här 2 affärsområdena. Vi satte upp möten med 10-15 personer kanske. Vi var på huvudkontoret, vi var ute på terminaler i Bro och Västerås också. För att logistiken är ju stor där. Första workshopen introducerade vi RPA och vad är RPA? Hur kan det hjälpa oss? Sen kom vi tillbaka 2 veckor efteråt och de fick en liten hemuppgift då. Och då så samlade vi ihop det här, körde 2 timmars workshop igen. Och sen summerade resultatet i en 3:e liten workshop kan vi säga. Så väldigt snabba egentligen workshops och steg här kan man säga. Och det vi fick fram av de workshopsarna inom de här 2 affärsområdena, det var att vi hittade egentligen 60 processer. Och de är ju inte kvalitetssäkrade någonstans. De togs fram på 4-5 timmar. Men de hade i alla fall någon typ av potential för att analyseras vidare. Och FTE-tal är väldigt vanligt att man pratar om när det gäller automation. På gott och ont. Men ändå att vi fick fram 15 FTE då. Att man kan frigöra den tiden, vilket var väldigt bra. De effekterna vi hittade, det var kanske inga överraskningar heller. Det var de klassiska. Men självklart kortare ledtider, sparad FTE-tid, ökad kvalitet och kontroll, men även attraktivare arbetsgivare. För många av de som sitter och gör det här repetitiva arbetet varje dag, de känner att det inte är så himla kul att göra det flera timmar per dag. Och de vill ha lite mer utmanande arbetsuppgifter kanske. Jag vet inte vad vi ska säga mer om det här. Det vi kan säga är att vi landade i 2018 i att det här var intressant och vi fick ett go på att göra det här då. Men vi var rätt säkra på att vi ska göra det här tillsammans med någon. Att vi har en sån strategi inom Coop att vi outsourcar mycket. Så vi gick ut och skickade ut RFI:er och hamnade i en diskussion med till slut på en shortlist med några företag. Och vi hade några grundkrav. Vi ville göra det här as a service. Det var väl en av de stora sakerna som vi kör inte on-prem utan vi kör in i molnet med det här. Det var en av de stora sakerna. Lite det som slutade med att vi signade med Digital Workforce var lite det Kenneth var inne på. De gör det här som en sak. Så att egentligen så 2018 hösten då gjorde vi marknaden och sen så landade vi hos Digital Workforce och så skrev vi ett kontrakt. Och så att nu kör vi. Från och med 2019 så rullar vi igång. Precis, och som vi sa tidigare också, eller som Kenneth var inne på, deras rastjänst i molnet. Coop har en helt outsourcad IT-strategi, det passade oss.
Digital Workforce hade hållit på med det här i 3 år innan. Vi kände att det är deras core business, som Christian säger också. Men även att vi gick ut och frågade efter as a service som vi pratade om. Och det var nytt, hörde jag från flera företag, speciellt från er, att vi aldrig fått den här förfrågan tidigare. Välja partner, det är en grej. Sen har vi ju, som Kenneth var inne på, det här med Blue Prism eller UiPath eller Automation Anywhere. Det är den andra biten här, välja teknologi och partner. Personligen ser jag som, jag vill åka taxi från A till B, så det spelar ingen roll vad det är för märke på bilen ungefär. Va? Bara jag har en trygg taxileverantör. Och det är det vi har fått, tycker jag. Om vi går vidare då, 2019. Ja, 2019 då. Och då började det med, och Digital Workforce, de kom till oss, så sa de så här, det vi brukar göra det här, vi brukar göra det vi brukar kalla för en 100-dagars ramp-up-projekt. Så vi kör liksom en målsättning att sätta upp det, att skapa eran ROM då, Coops egna modell för hur vi ska hantera det här. Vi sätter infrastruktur och IT på plats, och sen så ska vi också automatisera. Och jag måste säga det, som projektledare, så som från Coops del, så var det här bland det roligaste jag gjort. Och det har väl också att göra med att mina sponsorer, mina uppdragsgivare, de som betalar för det här, de sa var ganska tydliga med att det här, vi ut och pröva, få det att funka. Det är klart att det är bra om du kan visa på resultat, men det här är liksom ut och kör och se vad du kan göra. Och det är alltid stimulerande att liksom få den sandlåda, brukar man kanske prata om då, men det blev någonting mycket mer. Och det vi gjorde till att börja med, och det är ju egentligen förutsättningen, det är ju att sätta upp den infrastrukturen då med robotar och också koppla in då till nätverk. Jag är, som sagt, representerar verksamheten, och jag brukar vara ett ben mellan verksamheten och IT, men de här delarna har jag lämnat över till Alexander. Men att sätta upp det här, det handlar ju liksom om, det är brandväggar som ska igenom, vi måste få kontakt och titta på dem då. Och det var en ganska stor del som man kanske inte tänker på, men det är en viktig del att få det på plats, för det är ju det som är förutsättningen. Och starta tidigt med det. Jag menar, IT är van med standardbeställningar och så. Men vad har roboten för mobilnummer till exempel, får man frågan. Du måste fylla ett mobilnummer, vad ska jag skriva? Så att det blir lite nya utmaningar. Det är inte alla på IT-avdelningen som vet vad det här är. Långt ifrån, skulle jag säga. Det är mer folk i verksamheten som vet vad RPA är än på IT faktiskt. Sen modellen då, och det här är ju viktigt, och det här är bra att tänka till, för dels så handlar det om att sätta upp hur vi ska jobba, vad är processen, hur tar vi det här egentligen från, alltså hur gör vi löpande bandsprincipen av det här, hur får vi det vi pratar om, en industri av det, men också vad vill vi med det här som företag, vad har vi liksom en tanke att det här ska liksom, nu ska vi rationalisera hårt, eller hur ska vi, vad vill vi göra med det här, så att vi satte upp en ROM-modell då, som man kallar det för, och beskrev faktiskt tillsammans då med Digital, vad är Coops syfte med det här? Vad har vi för vision? Hur ska vi mäta det här? Vad har vi för KPI:er? Vad vill vi helt enkelt? Och sen så det som också var väldigt bra med det här var att vi dokumenterade det också. Så vi gjorde det i en läsbar 20 sidors Word-dokument som vi har liksom i en publikversion också. Så att om någon kommer och frågar oss företag när vi ska sprida det här, liksom, när vi ska ut och liksom, vara predikanterna för det här, så har vi liksom alltid ett dokument. Men ta det här, läs det liksom så här, och titta igenom det här. Så det var väldigt viktigt. Precis. Sen organisationen då. Varken jag eller Christian jobbar heltid med det här. Jag kanske jobbar 10-20%. Christian jobbar lite mer. Men jag tror att det är också en nyckel till att lyckas, att man inte måste anställa flera människor för att starta någonting som är nytt. Utan det och likadant med våra utvecklare som tillhör vårt Center of Excellence, som vi kallar det. De är ju anställda på Digital Workforce. Och så vidare. Inte så mycket mer att säga om det, men vi har en virtuell organisation för det här. På sikt kanske vi kan bygga upp den med lite mer fokus och anställning då, men just nu, det fungerar jättebra, skulle jag säga.
Ja, och vi har ju också det vi kallar för en styrgrupp av liksom, vad ska man kalla för programmet. Och det tanken med den är ju att när vi kommer i lägen där vi inte kan avgöra vilken väg vi ska gå, eller vi egentligen oftast är det en prioriteringsdiskussion. Vilken process ska vi köra nu? Då har vi alltid några som vi kan lämna det här till, och så får de gladeligen ta det beslutet då, så kan vi utföra det sen då. Det ska säga, det som också var roligt med 2019, och det var väl det här som jag var inne på, glädjen att få lite sandlåda, men det var också ett nytt sätt för mig att jobba. Och det var, jag tog frasen från en amerikansk projektledare vi har på företaget, och han sa det: get it out there and make it work. Och när vi pratade med Digital Workforce, när vi började i januari med vår ramp-up, så sa de, ja, men alltså till påsk så kommer ni ha processer att köra. Och jag tänkte att det var ju ett ambitiöst mål. Men det var verkligen så. Och det var också en viktig del i 2019. Att faktiskt bara att inte prata och planera om hur ska vi göra det här. Utan vi är ut och kör. Men ta och automatisera en process. Vad lär vi oss av det? Liksom? Men då kör vi 2 till. Och då kanske vi ska köra den här ordningen. Och vi hade en målsättning som vi tyckte var ganska ambitiös på att sätta 5 stycken processer på våren och 5 stycken på hösten. Då. Så vi totalt för 2010 tänkte vi att vi skulle göra 10 processer. Men vi landade mer än det. Vi fick igång det här ganska snabbt. Och mycket tror jag var just för att vi inte gick och väntade på att starta, utan vi faktiskt satte igång att ut och implementera, ut och automatisera. Och det kan man ju också göra när man kanske inte alltid behöver räkna på, är det här verkligen det rätt, utan lite fria tyglar, kör det här då. Precis, och sen viktigt också såklart att förvaltningsetablera det här på IT och i verksamheten såklart. Alla företag, de flesta företag har en service desk till exempel som man har som single point of contact. Aligna dem med, som Kenneth nämnde tidigare, deras Digital Workforce Run Management då. Så att vi kan lägga incidenter, vi kan lägga change, vi kan lägga service requests, och det funkar. Det gjorde vi också 2019. Likaså kommunikationsplan, kommunikation är alltid viktigt såklart. Vi har gått ut och pratat i ledningsgrupperna för logistik och inköp. Vi har lagt ut artiklar på intranätet, och vi har faktiskt eget område på intranätet också då. Och ROI:n då, om man tittar på våra processer de var drygt 7 månader. Vilket var väldigt bra tippat från 2018 då, när vi hade 6 månader på de här snabba workshopsen. Så det stämde väldigt bra, skulle jag vilja säga. Jag ska säga det är ett snitt också på de 15 processerna. Så det betyder ju då att vissa har ju en ROI på det, man tror ju nästan inte det, men det kan ju vara en 3 månader och andra är lite längre då, beroende på utifrån det utfallet då. 2020 då? Yes. Och 2020 då blir ju målsättningen är ju att nu har vi kört sandlådan, nu ska vi ta det här till industrialisering. Och med industrialisering så menar jag att nu ska vi sätta den här processen som vi beskrev i våran ROM, nu ska vi få den att funka, det ska bli ett löpande band. Vi kör liksom från ax till limpa och det ska funka. Vi börjar också tänka lite mer på att det är fint med frigjord tid. Men det är det lite som jag försöker illustrera med den här bilden, att när vi har valt processer, så det är de vita rutorna då har vi har plockat lite, för det var det som kom in. Och vi har olika teknologier, olika affärsområden, som vi sa 2019 har varit lite sandlåda. För att pröva, men dit vi vill 2020, det är om man tittar liksom på de här streckade, alltså när vi kan hitta synergin, när vi kan hitta flera affärsprocesser inom ett affärsområde, kanske inom en avdelning. För det är också då du börjar få bättre liksom utfall i hela, då kan du börja prata om att hitta hela kedjor. Så att 2020 vi försöker vara mer taktiska. Vi har en målsättning på att få ungefär 20 processer nya i drift. Vi fortsätter också att foka på 2 stycken affärsområden. Ganska tacksamt, vi kommer komma in lite på vad vi har lärt oss. Men fördelen med att fokusera smalt, tycker jag, en av dem är ju att man kan systemen. Vi har liksom fått det här. Vi kan personer, vi börjar kunna processen. Det är klart att man kan skjuta brett för att testa lite mer. Och vi har de planerna också. Vår målsättning är, som jag sa,
vi är inköp på kategori och det är två affärsområden på Coop. Vi har ju våra föreningar också och till dem har vi nu faktiskt tagit fram ett paket där man faktiskt kan avropa våran modell då, så man egentligen, de får ritningen, så här gör ni, så här, vi hjälper till, vi flyttar, men ni får göra det här lite själva. Och vi behöver inte gå in exakt på det, men Coop har en liten sån affärsmodell där vi har fria föreningar och sen så har vi en central organisation. 20 nya processer är vår målsättning och sen så tänker vi också att vi behöver ha ett ganska balanserat inflöde av processer. Det är jätteroligt att om det kommer folk, men samtidigt så vill man ju också kunna leverera. Så att det är inte så här. Och vi har, vad som Alexander beskrev, alltså våran backlog vi byggde upp med 60 processer från 2018. Vi har fortfarande saker där som vi vill göra. Så det handlar liksom om att hitta liksom en bra balans i inflödet och sen så kunna leverera för att kunna liksom möta verksamheten då. Yes. Vi kör vidare. Det här är taget från det här ROM-dokumentet som Christian pratade om, som ligger publikt för alla anställda. Och det här är ju taget från det dokumentet då, och som vi var inne på från våra snabba workshop 2018, vad är fokus här va? Bli en attraktiv arbetsgivare har vi valt som nummer 1. Det finns mycket tråkiga arbetsuppgifter att göra och varför inte låta en robot göra dem? Frilägga mer tid för värdeskapande arbetsuppgifter går lite hand i hand såklart. Ökad kvalitet och kontroll, oftast så glömmer man bort den. Men det beror på vad man jobbar i för applikationer och hur affärsprocessen ser ut. Men man kan få grym kvalitet och kontroll med att låta en robot göra det. Och det behöver inte vara att en människa har suttit mitt i natten och kontrollerat någonting tidigare. Utan det kan vara att man kommer på att man vill justera valutan en gång per dag istället för en gång i månaden. Det kan man ju spara jättemycket pengar på till exempel. Och vi har ju valt då att våra KPI som Christian pratade om innan då, att vi försöker välja processer 60% då, av dem ska väljas utifrån att vi får ökad effektivitet. Och sen har vi 20-20 på ledtider och på kvalitet då, kan man säga. Och lite det bilden visar som ni sitter här, det är egentligen vår process för hur ska vi göra liksom och vi brukar prata om att en automation tar ungefär två månader. Man säger att man lägger ungefär fyra veckor på analys och förberedelser och sen så 4 veckor på ren utveckling. Så, 4 veckor på analys och framtagande och 4 veckor på ren robotutveckling. Och lite som vi tänker att vi vill ju ha in förslag. Så vi har en mall egentligen där man kan anmäla liksom jag har en process jag vill automatisera. Och lite med den mallen som vi vill att vi ska skicka in då till oss i vårt Center of Excellence. Det handlar lite om det som Kenneth var inne på, att vi måste få den som anmäler processen att tänka till att finns det de här 3 gyllene reglerna? Är det här verkligen en process som bygger den på strukturerad data, bygger den på elektronisk data och finns det tydliga affärsregler? Och samtidigt då, i det här dokumentet så får vi ju också in vem är egentligen som är processägare, vem kan vi jobba med, vem är det vi brukar kalla för SME, alltså subject matter processexperten, vilka system är det som vi använder från det här då. Och tanken är att här försöker vi ju ändå jobba brett, alltså det är kul att få in så mycket uppslag som möjligt, men av de här inkomna processerna så väljer vi ut ett gäng då, och så gör vi det som vi kallar för en process quick scan, och egentligen det är en processkartläggning. Och då går vi djupare ner och då tar vi den här personen som kan processen, vi sätter oss ner med den och vi pratar igenom hur funkar den här processen, vilka system är det som är inblandade, vi kan göra det man kallar för en application assessment, att man tittar liksom, funkar det här ens, är det här liksom en process som funkar. Jag var lite orolig måste jag säga, för vi har en del gamla mainframe-system hos oss, så jag tänkte så här, kommer det här att funka? Men ofta så funkar det nästan bättre på dem, för att de gör vi aldrig om, så att det blir enklare för roboten. Och sen så tittar vi lite mer, så vi försöker ju också mäta. Vi tittar ju på våra KPI. Är det här en process vi sparar mycket tid på? Eller är det en process som är en kvalitet eller är ledtid? Vad hittar vi här i det här då? Och sen så ger det också oss en chans att förstå. Därför att ta det lite på våra lärdomar, men ibland så
när man kommer med en process till oss så tänker man okej, det här är en process. Det kanske är lite flera. Du har faktiskt ett inflöde, du har en mellandel och du har liksom en output. Så att egentligen det här behöver kanske stycka lite. Det här är ingenting vi liksom gör på 4 veckors utveckling, utan då får vi tänk så, och sen så har vi det här i mitten och sen så har vi outputen då. Och när vi har gjort de här processkartläggningarna, då samlar vi det. Vi har liksom ett stort dokument som är vår backlog och då lägger vi på lite parametrar. Vi tittar lite på vad kostar det här utveckling och vad kostar det liksom, i tid och vad har vi liksom för, hur mäter det våra kopior. Så har vi en jättemall egentligen då, där vi kan liksom titta på de här. Okej, nu har vi de här uppe, vi kan titta på det här är det vi borde göra och sen så väljer vi från de här då och då går vi till våran huvudanalytiker och så gör vi det vi kallar för en processbeskrivning eller en PDD då. Och då sätter vi oss ner och då gör vi processen liksom steg för steg. Vi kartlägger klick för klick. För det här är dokumentet väldigt viktigt sen när man kommer till utvecklaren och liksom säger att nu ska roboten göra det här. Den ska gå till den här rutan, ska klicka på den rutan. Och så kör man det. Och oftast under en sån här processkartläggning så kommer man på saker som man kanske inte kom på tidigare när man faktiskt sätter sig ner. Det är inte alltid, och vissa saker gör man ju på rutin. Och man har aldrig kanske reflekterat över att man faktiskt gör dem. Men när vi ska få en robot till att göra det så är det väldigt viktigt att faktiskt kartlägga det där steget. Precis, vi har 8-9 minuter nu kvar. Ja. Men kort, sen är det ju utveckling. Det här dokumentet ger man till en utvecklare, nästan som traditionell applikationsutveckling. Testning, produktion och förvaltning egentligen. Jag vet inte om du flikar in något där. Men... Ja, det är schemaläggning också. Schemaläggning, förvaltning. Vi funderar på när, ganska sent i processen så funderar vi på egentligen när vi har gjort våran UAT. Det är då vi sätter, när ska roboten köra? Och lite för det är ju för att vi är lite intresserade av hur lång tid det tar att köra den. Och när passar det in att köra. Och hur viktigt är det när den inte körs? Det här med service desk och vi pratar run management här och lägga incidenter. Ska folk kunna lägga incidenter 24/7 eller räcker det under kontorstid och så? Det tar man reda på där också kan man säga. Men det är väl lite kort om processen. Den kommer i materialet som Kenneth sa, mejlas ut då. Men vi pinnar vidare här och har 3 exempel på processer vi gjorde 2019 då. Och första exemplet vi har, då pratar vi om dagliga arbetsmoment. En rätt stor process som uppdelade 7 processer. Och sen har vi återkommande toppar i arbetsbelastning som vi har satt en robot på. Och sen har vi en behovsstyrd och triggerstyrd process. Som är en process bara. Och jag tycker det här är en bild som också talar lite på hur man kan använda det här. Och när jag började med RPA så tänkte jag nog ganska mycket att det är det här dagliga. Det här man gör varje dag som vi kommer jobba mycket med. Och det är ju väldigt bra effektivitet för då sparar du väldigt mycket tid. Men i praktiken när vi har gjort vår process, vi har hittat en hel del sådana men inte lika mycket som jag trodde. Utan mycket som vi har fokuserat och speciellt inom det området som jag kommer från inköp då, är ju mycket kring de här topparna i arbetsbelastning. Vi jobbar ju mycket med artikelrevideringar och det betyder att 8-9 gånger per år så har vi liksom en stor topp av arbetsbelastning då vi ska liksom ta in information, vi ska mata våra system med information, vi ska flytta den här information mellan våra olika system då. Vi ska jobba mot Valido, jag vet inte om det är fler från dagligvarubranschen här då, men det är ett system som är fantastiskt men det är väldigt mycket data och det kanske inte alltid är helt lätt att få den integrationen till att fungera och då är det väldigt bra att antingen man ska hämta ut information eller fylla på information. Och sen så har vi den sista då, den här behovsstyrda och den är också väldigt bra för den är lite mer där vi har om dagliga, den säger sig själv, den schemaläggning, då har vi satt in, den kör 04.30. Den återkommande, om den kör, då har vi ett dokument som säger men de här revideringsveckorna, vecka 4 klockan 05.00 måndag, då ska du öppna upp och köra. Men den behovsstyrda, då har vi satt en robot på en schemaläggning som klockan 4 och så säger vi till roboten att klockan 4 så går du in och så tittar du i mejllådan, ligger det någonting där så jobbar du med det. Finns det ingenting där, då stänger du ner. Och den tycker jag är praktisk. Och då har man en mailbox och den är också, man kan ju prata om olika värden. Dels så är den väldigt bra liksom, för den har tagit bort en hel del lastning som våra butikssupport satt och gjorde. Och då kan de prata med våra butiker och faktiskt göra det som vi människor är bra på, att lösa problem. Och så kan roboten knacka order. Men det som är roligt med maillådan också är att
den bidrar till ett annat värde. Och jag vet inte om ni tänker på det, men i vårt företag, eller säkert också i andra företag, så har man tänker att man gör den här mallen, så man tycker det här är idiotsäker. Den här kan man inte missuppfatta och fylla i. Men så har man alltid några personer som inte fyller i den på det sättet. Och så skickar man in den till någon och så sitter en människa där och den här människan tänker att jag vill ändå hjälpa till. Jag vill göra det som jag tror att den här personen menar. Eller så mejlar man tillbaka. Alltså, nej, det var inte så. Det var faktiskt så jag menade. En robot, den har liksom inte de här sociala reglerna, utan den säger bara gör om, gör rätt. Och då får man ju ett annat värde. Då får man några personer som faktiskt börjar lära sig en process och lära sig liksom att förstå att står det att jag ska ange vilken terminal det är, och då gör jag det. För om jag inte gör det, då får jag tillbaka ett mejl som talar om att gör det. Precis. Och det är rätt fantastiskt. Absolut. Vad ska vi säga mer om det här då? Första processen där ersatte en pensionsavgång faktiskt, kan vi säga. Ja. Och det är därför den är så stor och uppdelad i 7 delprocesser. För det är nästan omöjligt att automatisera en människas dagliga jobb i en process, kan man säga tekniskt sett också. Så det var väl ett bra case. Ett väldigt bra case. Slipper nyrekrytering och vi satte en robot där egentligen. Precis. Bra. Sista sliden då, va? Lärdomar och insikter, alltid intressant. Ja. Om vi tar första, det vi avslutade med innan, som jag sa, en affärsprocess blir inte alltid en automatiserad process. Som vi har pratat om. Och stycka processen i analysfasen. Man tror oftast att det blir en automatiserad process, men vi har exempel på att världen blir annorlunda. Och när man analyserar processer, det är ju inte säkert den här processen är tänkt på sedan 1987. Va? Och då upptäcker man nya smarta arbetsmodeller. Måste man göra det? Kan man inte göra så istället? Också, ska jag säga. Precis. Och, jag tar den här då, så slipper du skämmas. Nej. Underskatta inte ledtiden inom IT. Nej, men och så är det ju att det finns SLA och man ska göra saker. Och det är lite roligt, för det var det första Digital Workforce sa till oss, att se till att komma igång i tid med att beställa konton. Ja, jag tänkte vi. Precis. Det gör vi. Det ska ta 5 dagar. Det gör det inte alltid. Jag tror att det var Stefan Solberg där som var tidig förra hösten och sa det. Men vi förstår vad du menar nu. Det tar tid. Och det är också så här, och det kan vara väldigt frustrerande, för då kan man vara igång med hela. Man vet ju, man ska ju bara få den här Robob ska få liksom en inloggning och ska få liksom behörighet. Och så sitter man och väntar på det, och sen så gör den rätt. Nästa då, med rätt buy-in då, så tas SPA positivt av verksamheten. Jag ska säga att en av de stora farhågorna, jag har jobbat en del med rationalisering och det är alltid känsligt det där. Det är lite man tänker så okej, nu kommer folk tänka att nu ska vi ta deras jobb. För det är lite det men vi har ju haft en approach att vi vill frigöra tid. Vilket har gjort att verksamheten har blivit väldigt, väldigt glada. För att det är faktiskt så att vi har ju tagit bort skitgörat för dem. Och det liksom har gjort en positiv. Och det har blivit en bra... De vi har gjort processer hos, man kan inte göra det här också. De har tänkt att det kan vi göra, men vi har några andra prioriterade. Och det är rätt fantastiskt alltså hur... Och det är också det här värdeskapandet. För vi har liksom en hel del uppgifter som man har funderat på i många, många år. Varför gör vi det här? Vi lägger så mycket tid på att liksom bara knacka. Det viktiga är liksom kontrollera att det är rätt, och så har vi aldrig tid för det. Eller så kommer det upp saker som nu måste vi göra det här, och då får man lägga annat åt sidan. Och det är väl aldrig någon som sitter riktigt med slack liksom, så att det blir alltid stressat. Så att, det var en stor aha liksom, att om man säljer in det här som att det här är för att frigöra tid, det här är för att göra oss till en bättre arbetsgivare och liksom att kunna göra det här felsäkert, så får man också en positiv respons. Och folk är inte så rädda faktiskt. Det var en stor aha-upplevelse för min del i alla fall. Starta med få affärsområden. Det var vi inne på. Vi startade med inköp och logistik. De flesta företag tror jag startar med HR, ekonomiprocesser är väl det vanliga. Så det var lite annorlunda på Coop. Men jag tror det är bra också. Fokusera, som jag sa, vi är en virtuell organisation. Vi har andra arbetsuppgifter på dagarna också. Så vi har inte kapacitet att gå ut och lova att vi ska samla in hundratals processer från hela Coop Sverige AB. Det hade aldrig funkat, utan 1-2 affärsområden. Oftast använder man samma applikationer i samma affärsområde.
Och då har man gjort mycket av jobbet när man testar applikationen och så, vilket snabbar på utveckling och analysfaser. Ja, starta från grunden. Vi har ju varit inne på det och vi har presenterat det. Men det var väldigt värdefullt, inte bara för ett business case, utan också att bygga upp en stor alltså opportunity pipeline av processer att göra. Det var lika mycket värdefullt som att kunna visa, ja det är klart att hade vi inte kunnat visa på att det här skulle ge effekt så hade vi inte fått göra det. Men att bygga upp backloggen, det var väldigt viktigt. Att lära, det här har varit inne också på det 2019 som har varit för oss, att börja liksom kanske med sandbox och ta er tid att lära er saker och sen så går ni in och fokusera på resultat. Det skulle jag säga, det är en bra sak att starta upp med. Och sen så det här, och det är det vi lite kommer in på nu då, som vi har lärt oss, liksom att skapa en förväntan hos verksamheten på en lagom nivå. Och lite det vi vill säga där är egentligen att ingen tycker det är kul att köa liksom. Så att om man har sagt att nu ska vi köra, jag har en process, så vill man säga okej, den ska vi göra, men vi gör den Q4 2020, och då blir liksom folk, ja men kan inte göra det här nu. Så det är alltid en balans i det där, och vi försöker hitta den, och vi var inne på den för 2020 att vi försöker ha ett kontrollerat inflöde. Så vi vill gärna liksom sprida och vara ute, men vi vill göra det liksom på en kontrollerad nivå. Det var väl egentligen det. Har du något mer att tillägga? Det var det, nej.